Fif nummer 5. Hur skriver man ett trick som är A? Ser du? 5 gånger så stort som A. Alltså 5 gånger så stort som A. Det måste vara 5A. B. 5 större än A. Alltså 5 större än A. Större handlar hela tiden om addition. Så har vi A plus 5. Jag behöver inte den lika med tecken där. C. 5 mindre än A. Så addition med större, motsatsen mindre, det är subtraktion. D. 5% av A. Så måste vara 5% är hela tiden 0,05. Så kan vi skriva nu. 0,05 av A. Av är någonting att göra med multiplikation också.